gamla vanliga. Så sen inget ni inte kan stå för någon streamar. Så ja, ni vet. Inget dumt. Ja, förra gången gick ju rätt bra, men det var, vi fick inte sluta alls. En hel del pansar han ju ta sig till gränsen mot Israel och ja, har mobiliserat där. Men en hel del har slagit ut och avancerat uppåt mot Damaskus. De har ju lärt sig lite från sist att nu är ju betydligt mer luftvärn igång än det var sist. Är helikoptrarna. Ni startar ju, ja, det är en pil för mycket värsta, Tala. Sen går ni via uttalen Kalkala kan ni slå ut. Och sen Marie och sen till Damaskus. Så varje flygplats ni slår ut så kan ni ju landa och tanka om när ja, den är tom. Så tar ni hela vägen upp till Damaskus. Och sen kan ni ju kanske få någon tasking via text ifall någonting händer. Och då har ni en till fjärde waypoint eller femte vad det blir som ni kan åka till och få lite extra. Vågar? Ja. Nej, inga frågor. Nej. Och Pontiac startar ju här och gränsen, det är väl några mil till gränsen österut där allt pansar på att ta sig emot, vad heter det, ja, Israels gräns och radio med Bohr blir tror jag kanal 7 på 828, så vi går och prata med Bohr. Om vi har någon Bohr här. Jag vet inte om det vart någon. Eller AT-en är det, så är det jag. Men det jag, kan så, kan jag, så kan jag tänka mig att byta. Byta till vad? jag kan flyga en 18 om det finns någon sån ledig. En F-18 finns ledig, men inte hur... Ja, det är bara ta vad du vill. Ja, då tar jag en 18. Ja. Ja, yep. Det är trist att flyga själv. Ja. Python startar på Akatori och sen har ni en waypoint på Damaskus här. Och SA-11 har försvunnit. Blivit SA-6er har jag hört. Och när ni märker att det är så mycket luftvärn kvar så rapporterar Grumble and the Grit så att Springfield kan flyga in och slå ut bunkrarna på Messes flygplats. Har ni frågor? Nej, inga frågor. Nej. Springfield, ni vanliga, så flyger in och håller i förrättsta bergen så att ni inte blir nedskjutna innan ni har Grumble City Grit. Och sen har ni några bunkrar här och då får ni spana lite så vilka aktivitet vi är så ni inte spränger någon som är tom. Har ni några frågor? Nej. Bohr hade vi inget. Colt, ni har tre brytpunkter. Jag vet inte, ni får programmera om det till målpunkt. Ska vi gå med Viggen så att ja, ni kan det bättre än jag. På tre olika platser där det finns mål på Beiruts flygplats. Ja. Så vill ni själva, du vill slå det. Finns bara AAA som skydd på Beirut. Så inga SAM-system. Är det platt? Eller vad är det för typ? Nej, det är på plattorna. Det är plattorna. Flygplan på plattor där. Okej. Okay. Japp. Har du mer frågor? Nej. Sting, du blir själv var det Kavok eller? Förlåt? Var det Kavok du som varit själv på fartan eller? Nej, jag var själv på F10-erna. Eller vad säger jag, A10-erna. Men du vill hoppa till att F18 eller vart det? Eller? Ja, jag kan få. Eller välj, då har ni ju waypoint över Damaskus och kan ni ju samverka med Python hur ni ska slå mot luftvärnet där. Mm. Och då har ni ju tanken som snurrar i det här området ungefär och det kunde jag tacka signalerna, men en är ju bom och en är korg. Jag tror själv är väl korg, ark och är bom. Och då har ni väl koll på själva, hoppas det som flyger, vad ni har för något att tanka med. Starttider och på det här med att David går och tankar och laddar om man vill det.
Och slipper åka hela vägen tillbaka till Syrien. Eller till Cypern. Några mer frågor? Något? Det kan väl hoppa ner i grupper då om ingen har mer frågor och diskuterat. Ja. Säger ni, hoppa upp kvart över igen i den här gruppen så flightleads och prata igenom. Ja, det blir bra. Japp. Ja. Ja. 18, det var Sting eller? Ja, Sting, men du kan väl hoppa ner i Python och vill lägga lättare så kan man prata med dig själv. Åh, oh, Andreas, hoppa in i sista. Ja. Jag har fått rätt på det nu då. Vad sa du? Har du fått rätt på datorn nu? Ja, men precis. Det känns otroligt menlöst att köra när det varit halverad prestanda. Ja. Men det släppte av den där exports-lua-filen. Ja. Så det var skönt. Då så är vi alla samlade. Vad roligt att det blev full pott i K50. Stig har hittat tillbaks också. Jajamän. Härligt. Hämta upp Northman också va? Han flugel också visp idag. Ja. Hej robot. Hallå, hallå. Vi tog med dig också här. Ja, är det hela helikoptergänget eller? Ja. Ja. Robin, vill du säga något? Nej, inget så. Det är väl att jag och Gustav är väl lite verkningslösa mot er andra om vi ska hänga på er, känner jag. Att, det är bättre att vi slåss där vi ska hålla till, känner jag på ett sätt. Eller vad säger du, Gustav? Ja, alltså, du vet nog bättre än jag vad vi kommer möta, så att säga. Ja, vi kan ju bara slå på 4 kilometer, så det är väl inte så bra. Men ni andra kan slå på 8-10, så... Det är bara så på infanteri. Det känns som att det är bättre om vi håller borta där... Ja, jag har gjort till oss. Ja. Vad säger Gustav? Ja, nej, men kör på det. Ja. Är ni separat flight och ni är inte med eller? Ja, det är väl bäst. Alltså, vi kan, alltså, annars blir det bara så någon vet inte, måltavlor kan vi vara annars. Ja, för vi... Så kan vi vara kapp. Ja, alltså, ja, kapp, ja. Vi tar gärna med Mi-24 för vi kan ju pricka det som är alltså långdistans om det är något sånt. Och, vi behöver ju mängden ammunition kan jag gissa. Ja, men då kör vi då på Gerda. Ja, vi hänger på gänget. Det är roligt. Ja, det gör vi. Ja. Ja, vi har lagt en heter Forever Alone-grupp som hänger på här. Här heter den, Gustav. Ja. Ja. Kan vi säga så att om Chaos och Pontiac ni håller ihop lite grann. Ja. Och sen så... Får vi se om jag styr eller om ni själva väljer vilka mål ni vill ta. Det bestämmer ni. Det är bättre att åka som en hel grupp. Då har vi bra eldkraft framåt ju. Vi kan ju hjälpa till med att spana. Vi har ju rätt bra ögon. Ja, det har vi. Precis. Då har jag tolkat uppgiften som att vi ska först gå mot Tala. Nej, Tala startar vi. Nej, vi startar därifrån. Ja. Nej, vi startar från Tala. Och så tar vi Kalkala. Ja. Och eventuellt kan vi då landa och fylla på vad vi vill där. Om vi hittar alla förutsättningar, det är värsta. Ja. Risken är då att den inte blir blå. Ja. Så att det är lite som du skrev i briefingen där. Att vi hänger extra bränsledunkar istället till att börja med. För då har vi liksom, då når vi fram till Damaskus, då kan vi ju hänga i luften i 2,5 timmar om det skulle vara. Skulle det vara att vi Kalkala blir blå, då kan vi gå ner och så kan vi byta till raketer sen. Och sen som du säger, fortsätter via den andra flygplatsen och sen upp mot Damaskus. Vi har frekvens 243 för datalänkens skull. Och sen, som du sa, kanal 7. Vilken frekvens är kanal 7, vet du det? Jag tror... Det var ju bara för att kasta upp med bor. Bor finns ju inte. Nej, men det Nej. Kan vara bra att ha ändå. Kanal 7 och 40 hertz skulle det vara. Tror, vad man kommer ihåg det. 40, vad det nu är.
megahertz, kilohertz eller vad det ja. Ja. Kan A64 och Mi-24 nå 40? Mi-24 har ju samma, det är väl samma radio som i, vad heter det? Ja, ja. 250, så den kan nå samma. Ja. Och Andreas, jag vill minnas att du sa inte under 30 eller sånt där, va? Ja, precis. Men då, för då föreslår att vi sköter kommunikationen internt på 40 och sen så bara anropar vi uppåt på 243 när det skulle behövas. Japp. Och så hade vi AWACS på 252, men jag tror inte vi har någon AWACS idag, va? Så någon riktig... Nej, det är väl ingen som... Nej, det var inte mer än så. Jag 1, Jeffsy 2, Stigo 3, Gallo 4. Och sen har vi Pontiac och Chaos också. Yes. Bra. Är det någon som har någon fråga eller undrar över någonting? Ja, ska vi ladda? Vi laddar bara, vad heter det? Hellfires, Lima. Ja, vi kör ju Vickers motsvarande Hellfires och då först bränsle och sen raketer. Mycket bränsle, hur långt ska vi flyga? Det är ju inte långt utan det är snarare länge, tror jag. Sagt, vi kan ju bli hängande i luften. Vi har ju, jag vet inte vad A64 har, men vi har ju 1,5 timme flygtid ungefär på internt bränsle. Ja, tankar man fullt så har man drygt det i Apache. Mm. Sen är det ju inte jättelångt tillbaka som det skulle, men det är ju synd att sitta och hänga där och så blir det inte kallad blå och så ska vi fortsätta och ja, då kan ju tiden springa iväg. Mm. Man får avfalla lite beväpning. Ja, det var just det då. Ja, ni gör som ni vill. Mi-24 har väl lite längre, eller? Exakt, har du koll Gustav längre än håller ut? Ja, jag vill ju tro att den har en stor tank, men jag vågar inte svara på. Den kan flyga ganska länge med den om du tankar fullt. Den har en jävla räckvidd. Ja, men då slipper vi extra tankar. Nej, ja, det är ju sällan man kan tanka fullt om du ska ha vapen med det, liksom. Kör flygande start. Ja, det kan du göra, men du är fort uppe i 25 ton, liksom. Ja. Nu är klockan 15:15. Jag hoppar upp i Årsholm. Ja, då får man väl se om man minns om man flyger här. Precis så känner jag. Håller med. Om det går alls efter 2.9 att det går i buggigt. Ja, de har väl förstört datalänken på K50 vad jag hört. Det funkar inte sist jag flög. Som det skulle. Nej, den är fortfarande trasig. Alltså. Ja. Får du åka och packla mycket idag, Anders? Han gick upp han. Har du inte färgfacklor i K50 som liksom skickat typ en röd fackla, grön eller hur är det? Eller... Det har vi också, tror jag. En av varje, tror jag bara. Alla ryska planer har levt sig när jag tänkte efter. Det är en sån grej de körde med, jag vet inte vad det var. Ja, ska vi köra Door Gunners eller? Har du blivit vän med Dörrgunnar nu? Dörrgunnar, han var riktigt bra faktiskt när jag slog mot en, vad heter det, Uralkonvoj. Oh, fan. Men han kan fan inte se en infanterist alltså. En infanterist som står med en Kalashnikov och skjuter på mig, det kan han inte skjuta tillbaka på. Är det bara en Door Gunner? Eller en på varje sida? Du kan ha en på... Nej, du kan bara ha en. Okej. Okay. Och så kan du inte ha någon raket eller någon last på inre pylonen om du har med Gunnar.
Ja, exakt. På den andra sidan. Servern är uppe snart. Var det någon som vet om Robin drog vägen? För han svarar inte på att prata med honom. Han är uppe. Han gjorde så. Ja, vi har pratat med honom där, men han svarar inte. Mm. Okej. Okay. Nej, men, nej. Så då laddar jag uppdraget och hoppas att det är rätt. Arabisk host. Precis. Ja, någon sorts influensa då alltså. Ja. Funkar det med det sättet? Jag vågar prova. Ja. Alltså. Ja, du är med nu. Jag har försökt ta tag på dig. Ja, det var något jag, som drog med ja. Jag laddade det uppdraget som låg på servern, så jag gissar att det är det som är. Jag vet inte som har laddat upp servern, men har du annan den? Vad sa du? Det är väl arabisk höst del 2, hoppas jag. Ja, ja det, där är en arabisk höst del 2 och så inom parentes 1. Ja, okej, okay, ja. Japp, ja. Vi kör på det. Glöm inte byta er namn. Det kanske inte är så viktigt nu när vi inte har någon AWACS, men vi kan göra det ändå. Ska vi se, komma in. Ja. Dalla kaos 1. Nej, K15 heter Dodge. Alla. Det heter kaos 1. Jaha. Utom kaos 5 som heter kaos 5. Ta någon lämplig. Då är kaos 5, vi var ju bara 2. Wow, det är hot start på den här. Nej då. Det var jag inte med på. Skjuts det här vilt. Ja, där kom grafiken. Kaos 5 var hot start, så den var man uppe i luften väl. Nej då. Request rounding. Copy. Don't take forever alone. Ja, det är den som tar forever alone ska ta. Som är liksom inte forever alone, ja.
sa vi, behöver vi dust covers eller? Ja. Georgian första. The ground crew. Irak kan vi göra, det passar inte. Irak, taget. Ja, Irak. Rätt snygg ändå, tycker jag. Okay. Vilken rad ska vi ändra då? Är den nere vid vänstra knät eller som... Radio source selector switch tror jag. Och K runt du byter till ni har MVG nu så byter HMS. Vilken frekvens skulle vi ha för att bli någonting? 243 och 40. 243 den har vi där. Hur fan ställer man om den radion då? Ni kan inte komma på 55,5 då? Nej, vi ser ju inte vilka som är förvalda här. Nähä. Men kanal 7 på 828 ska vara 40. Ja, vi har ingen 40. Inställd i alla fall. Sådär. Ja. Ja, vi kan skjuta av radiokontroll. Loud and clear. Robby, du sänder både på Discord och SMS. Ja, men jag stänger av Discord, gör jag. Mm. Och så har vi den andra. Perfekt. Glöm inte att slå på brytarna till fuel pumps på in och out också. Annars får ni ingen, annars tar den soppan internt. Behöver man aktivera crossfeed valve någonting i det här läget? Nej. Jag tror inte den funkar i denna patchen. Och den slår man egentligen bara på när man är, när du får tankvarning, alltså när du kommer ner på minimum, så det är då du ska växla över. Sen funkar inte datalänken heller i den här patchen. Det går att skicka och ta emot mål, men vi kan inte se varandra på Abrasen. Jag sa det när du var på order, sa han att det blir mycket facklor för dig du får skicka dag då. Ja. Jag laddar extra. Ja. Jag saknar en K-50. Jag kan aldrig ska vi starta om. Okej. Okay. Mitt trackerjärn verkar inte funka alls. Jag tror att jag får starta om datorn. Så testa starta om trackerjärn för oss. Jag har en USB-förlängningskabel som jag har kopplat på min trackia som hänger precis under skärmen. Så när den spelet tappar så rycker jag bara USB:n och så trycker jag i den igen så funkar det. Ja. Vad gör jag? Ska vi muta ner Discorden och bara köra på radio eller? Jag hoppas ju på det, men vi får se här om min 24 inte hittar 40, då blir det lite problem. Ja. Där måste man ju veta, för där har du ju bara kanaler liksom. Ja. Så där, nu ska det funka. Nu kommer in strax. Där har vi någon channel selector.
Är det 828? Ja, precis. Det verkar vara 55,5 på alla väljare. Men man måste tuna dem också, va? Om det är lika. Ja, precis. Man trycker på den lilla vita knappen som är bredvid volymen. Men frågan om det är så i 24:an? Ja, men du har ju en radio i 24. Vad heter den då som du kan ställa in? Den svarta panelen är vid mitten på vänster sida. Där kan du skruva in vilken frekvens du vill, tror jag. Men om de bara säger vilken kanal som funkar för dem så får vi väl byta via andra då. Harry. Ja. Jag hittar knappen, en pytteliten vit knapp bredvid. Du tar kanal 7 på plusvredet. Så en liten knapp bredvid volymvredet över out. Den klickar du på till det kommer till 40. Förstår du? Oh, herregud, okej. Okay. Ja. Det var den minsta knapp jag sett. Ja. Det vet så små är inte större. De hade ingenting kvar, för helikoptern var så stor. Då kan vi muta Discord, va? Min SRS verkar inte fungera, så att... Ja, men då vi får väl köra Discord med dig då. Ja. Och Aldo, som sagt, kanal 740 på 828. Ja, just det, bara 40 tycker jag ska ta. Vilken kanal är det ska jag sätta? Om du tittar snett till höger där bak där, den radion är... Så har du stort och rött vred. Ja. Växlar den till 7. Ja. Och sen så sitter det ett volymvred lite mer till vänster. Ja. Eller fel höger. Till höger är så här en liten vit knapp. Den får du trycka ett antal gånger till du kommer upp 40 på SRS Open. Du bläddrar igenom några kanaler. Ja, ja. Perfekt. Och så glöm inte att du har night vision goggles på, så att byta dem till helmet-mounted sight. Då måste du öppna dörren. Okej. Okay. Och så måste du sälja radiobrill på ground crew, tror jag. Beroende på om det är easy radio eller något. Lite tråkigt att flyga omkring med MVG nu. Ja. Då vill jag ha ready status på var och en av er. Den börjar på Dodge. Dodge 6-2, klar.
Det är så bra, hörde jag. Och 6-4 då, klar. Hörde jag. Pontiac klar. Jag funderar på om jag ska svida om till anti-air. Vad säger du om det, Stubben? Jag tror inte det är ingen större risk att det kommer något flyg mot oss. Då kan du gå på fast knowledge först. Ah, okej, okay. Check. Då är jag klar. Tack, okej. Okay. Kall 7-2, klar. Sitter ni i en eller in i två? Nej, vi har varsin. Andreas klar. Och så då tar vi och förflyttar oss framåt. Vi åker i typ staggered column så att lite jag först och sen min tvåa snett höger. Trean rakt bakom mig, bakom honom och så ja. Eller får med en skithög i och med att vi inte är samtränade. Får med en skithög i taget. Jag har känt lyfta. Dodge 2 lyfter. Initial hastighet 180 km/h. Pontiac 1 lyfter. Pontiac 1-2, Irene baby. Från Dodge 6-1 till alla fensin. Vem är sist i kön nu? Pontiac 1-2, kuvert är sist.
kan bara anmäla när vi är hyfsat samlade. Hoppa. Klockan 11, någonting vart nedskjutet. Lead, vad håller ni för fart där framme? 185. Ja, vi håller 200 ner till jämnt härling bak, vi är lite tunga. När vi har samlat oss så försöker vi hålla runt 200 då. Kaos 7 ansluter mig. Sexet, står du stiget nu? Gränsen är slut från akvarteriet på väg mot Damaskus. Ett annat topp. Vänstra patchen ligger över dig. Fyran ser inte trean. Trean ligger med tvåan inom synhåll. Kontakt.
X1 sänker hastigheten till 160. Ska de bara ha lite Wagner i hörlurarna här då? Ja. Jag anser väl att vi är hyfsat samlade. Formation skithögt ser bra ut. Det är bra. Vi kommer in från, mot fältet från sydväst. Jag skulle vilja att Pontiac och Kios bryter ur och går lite österut och sen kommer in från söder. Så bryt ut ungefär 10 km österut och sen rakt norr. Ja, det är taget. Det är taget. Bryter höger. Och den med bästa ögon har lead. Jag vet inte om det är Pontiac eller Chaos som har bäst ögon. Ja, det beror på vem som har bäst drille. George eller Petrovic. Från 3 en stor samling infanteri på banan. Ja, 6-1 bromsar in, kommer in i havring. Om 2 lägger sig till vänster om mig och sen så fyller 3 och 4 på vänster. 2 3 4 Vi är 10 km ut. Distribuera ut lite mål här nu så att jag kommer inte skicka allt till alla, men det målet som ni får, det får ni att bekämpa. Försök göra det på 8 km avstånd. Karlsruhe här, jag tänker jag går in via kraftledningen inom målet. Mottaget. Infanteri.
Vi ser bara en Apache framför oss, vart går den andra vägen? Kans 7 är borta vid kraftledningen, rakt österut från målet. Ja, vi skulle gå österut, sen skulle vi komma in söderifrån. Precis. Ett till två, nej, två till ett. Hur vill du att jag bekämpar infanteri? Ska jag smyga mig framåt Makan eller ta vilket? Håll det lite grann. Jag ska leta reda på den här ZS-23 först. En till grupp infanterister strax väster om den du angav till mig. Ja, då trycker du på send mem. Gör det två gånger för du har fått två mål. Okej, gjort. Och då ser du på Abrisen att de markeras på, ja, om du zoomar in eller ut så ser du dem som går ut. Okej. Tack. Då så. Börja med att bekämpa de här ZU-23-orna, AAA-an. Spara infanteriet till sist. Det är det jag ser härifrån just nu. Jag ser att det är, ja, där är Pontiacen på väg in mycket närmare. Så börja bekämpa med Vickers 23-orna först och infanterierna sen. Hittar ni andra mål, AAA, så ta ut dem. Det är Weapons 3 på dem nu. Pontiac här, skjuta. Rifle. Och vi har en SAM launch klockan 11. Inte mot oss. Mot mig. Rifle. Pontiac Flight, backa av lite, vi blir skjutna från flygplatsen här. Sex, ett, gå framåt. Check, check, klock. Sex, tre, gå framåt. Ja, BMP som rör sig på området från öst till väst. Sex, fyra, gå framåt. Två stridsvagnar står och gömmer sig bakom en husbyggnad här. Ta ner den så ser ni var röken kom. Rifle. Snubblar här, kill in action. Jag tar andra också. Under attack. 6-3 rifle.
skjuter med grumbles mot oss. Vi bör gå ner på så låg höjd vi kan. Pontiac 1-2 blir fortfarande beskjuten från flygplatsen. Jag fick en projektil rätt förbi mig. Det var någon som blev träffad bakom mig. Check, triple. Ett rifle, sätter 23. Chaos fight, blir ni påskjutna? Svar ja. Pontiac 1-2, tar ni stridsställning jämte kullen söder om flygplatsen? Någon som har koll på vart SA-10:an står någonstans? Ingen koll. Luften fortfarande. Trea. Fyra. Pontiac 1-2 flyger. Sex ett lyfter från gasen. Det är Mia, jag har något att navigera efter. Ja. Ja, du har mig 24. Svarig. Ja, då pushar vi på lite. SA-10-system lokaliserat en bra bit norr om brytpunkt 3 på Abrit. Ja, tack. Jag skulle ju haft en förbekämpning på den egentligen. Check. Väldigt aktiv är den. I och med att du ser den, Jeffsy, finns det någon bra väg dit?
tänkte om du och Gallo drar iväg och slår ut den. Okej, gör ett försök. Väldigt aktiv och skjuter. Ja. 64 rifle. Är du med på radion, Sexton? 6-1, är med på radion. Ja, men bra. Jag är strax klar. Ja. Vi är redan på väg. 1 SAT-system är åtminstone 30 bort. Ska jag fortsätta? Kan vi kalla in något fixed wing och fixa det där? Och vet om det är någon som har den SAT-en som upptag? Det är ju, vad heter det, Python som jobbar och plockar om. Är det ju. Ja. Jesse, kan du ge mig någon, antingen lätt lång eller åtminstone någon grid där den står? Ish. Ungefär vid 0003 på Abritz. Python flight från Dodge. Python. Ja, vi har en SAT som är väldigt besvärlig för oss. Han är i Bertil Sigurd 6-8. Kan ni ta den? Ja, vi är på väg på den. Perfekt, tack. 6-3 rifle, CTS. Tre under bekämpning. Två menar jag. 6-4 rifle. Sam launch. Check. Python 2-3 Magnum SA-10 Damask. 3-1 på bakom på den. Rifle igen. Python 2-1, Magnum SA-10 Damaskus. Två under beskjutning på vägen bort. Kaos 7 till Lid, var det för staden på 1.1?
godkänt. Stig, hur ser det ut på flygbasen då? Jag ska söka över. Jag ska ta lite mer österut. Python 32 Magnum SA6. 61 från 63 då. Det verkar vara en del AAA kvar och en del infanteri mitt på banan där. Så om ni kommer söderifrån så tror jag ni har en renare sikt än vad vi är. Tre, jag står där nu. Copy. Men jag drar lite söderut och ser om jag kan få en bättre vinkel därifrån. Robin, är du Pontiac 2 eller 1? Följ efter eller? Ja, häng på mig då. Uppfattat. Omcheck 40-00. Ja, hör dig 55. Alexander, tack. 64 rifle. Perfekt.
Pontiac 1, ser du någonting? Bara ingen till dig. Python till gruppen, Grumbles in the grid. Dörrkör fattat. Pontiac 1, 2 lyfter, återvänder. 6-0 ref. Ja, Pontiac 1, det fick vi Grumbles in the grid, men vi är inte klara här. Nej, det är vi inte. Det är ju när alltså, vi ser mer där uppe så vi kan plocka åt dem. Jag tror det är så att 300 är helt död. Det ska bli en task. Ja. Okej, och så är era positioner. Chaos 2 är 6 minuter ut från waypoint 1. Tack. Jag hör inte Chaos 1 på radion när han är med. Tack, Pontiac, du blir beskjuten bakifrån. Jag hör det. Inte viss. Jag trodde det var en fast move, men det var en over 60, det var väldigt högt upp. Pontiac, jag ser inte vem det var som sköt, han är nu bakom någon vall. Samtliga, vi har bekämpat en MiG 29 och vi är nu på väg till Dramat för omladdning. Python från Dodge till linjär SAT-en. Ja, SAT-en ska vara bekämpad på
får ringa mer pålysningar från den. Tack för det. Ja, du Pontiac, det verkar vara väldigt tyst här nu. Ja, det känns som det är dött här. Jag vet inte, lång liten, jag ser att det är dåligt, jag har ingen optiker. Det är någon som lever än inte. Nej, den är fortfarande röd, så att... Min datalängd säger att det är någonting längst ut till öster på landningsbanan, va? Ja, Andreas rapporterar precis det. Helt rätt. Jag går in i någons siktlinje, tror jag. Ja, från 6-3, det är infanteri. Nej, men de skjuter bakom mig. 6-4 har infanteriet i mål. Jag sköt precis. Okej. Han såg tyvärr död nu. Sök 3, det är någon med RPG som sitter, eller Igla som sitter bakom ett hus. RPG eller Igla? Ja, han har någon tur på sig så att någon har det. Är den vågrätt eller är den lutande? Knäsittande över axeln. Ja, det är RPG. Du ringer från. Eller ja, de är rätt tycker jag dem också, men det är ingen Igla. Så iglor knäböjer för ingen. Precis. Igla gör en typ en Hitlerhälsning, kan det se ut som. Men den här RPG:n, är den i vilken banände? Jag tolkar det som östra. Tack. Gauss 7-2 rullar in mot östra banan från söder. Ett ser inte från det här hållet. Det är ingenting som rörde sig där. Han stod in till en liten byggnad, det ser ut som en kiosk. Kioskakt. Den som är vid plattan. Oh, ja. En mast också. Ja, okej. Okay. Kolt 1, skifte kanal 3.
Vad som skjuter? Skott på mig. Fem lång. Jag har en inkommande så att ni... Oh, det var nära. Riktning 320 grader. En MTLB och en SR9. Rifle. Rifle. Andreas, är du på SRS också? Nej. Då gör vi så här att jag och Chaos kvarstannar i luften och hänger och bevakar. Övriga går ner, fyller upp bränsle och beväpning. Släpp fälttankarna på sig och laddar raketer istället.
Keyyo spanar norr och öster och jag spanar söder och väster. Request rounding. Copy. Okej, jag bekräftar. Altman, håll mig. Ja. Kom igen. Vad skulle du bevaka? Jajamän, kaos 72, norr och öster. Norr och öster. Norr och öster. Samtliga flighter från Dodge, Kalakala flygbasen nu blå. Det finns möjlighet att komma ner och landa och fylla på bränsle och sköta på vägen. Spanar väster och söder, jag går ner och slår om. 63 spanar väst. Vi gör så här, Stigo, du kan du spana norrut också, så tar vi ner Chaos och fyller på honom också. Copy. Kan du, Chaos, du kan landa och fylla på. Det är som att Pontiac är fulla och klara. Fulla grabbar. Svar ja. Då föreslår jag att ni går före och går mot Marsh Ruaville-basen. Spanar längs med. Där går en väg från Kalakala lite nordväst mot basen. Följ den och spanar mot flygbasen. Uppfattat. Thank you.
Och 6364, häng på Pontiac. Jag stannar kvar med Chaos här och ansluter sen. 4 3 Från 3 ligger din klockan 5. Okej. Till 3, har du kontakt med de andra? Ja, från 3, så nej. Tror att vi har dem öster om oss. Nej, de tog inte riktigt den rutten som ni tog. Gauss 7-2 alldeles strax färdig och starta igen. Nära. Ja, de ligger precis efter kullen.
Okej, men välj en lämplig väg då. Förslag är väl öst och västlig sida om banorna. Ja. Det svänger västerut och kommer in från västra sidan. 64 är på din sjua. 3 kom. Underground gör lite uppdraget. Från 3 stannar upp och spanar av höjden. Rifle Sam. Chuck Sam, bryter vem? Rifle Triple A. Jack, AAA bryter vänster. Okej, och som du ansluter Pontiac så ansluter jag Dodge. Ja, yeah, det är David. Rifle, triple A. Under attack. Warning.
4-3, jag flyttar på mig igen lite mer nordväst. Ja, 4. Jag har precis en särmätan. Rifle till plan. Check triple A. Six for rifle. Ska försöka ta den där stämmen. Gallery, det är du som är söder om. Kaos baserar på er högra sida nu. Ja, sydväst om. Ja, placerar bakom dig. Ja. Jag lägger mig mellan er två nu. Kaos kommer in mot målet från öst.
Pontiac 1-2 Winchester. Man går tillbaka och fyll på om det är möjligt. Jag har uppfattat. Det är 263, sämre plats, infanteri, sämre plats, mitt på banan ser ut. Sämre launch. Gå ner. Långt borta. Gå lågt. Se upp när det är någonting som går med antingen Chaos eller Pontiac. Pontiac 1 får bli beskjuten på landsfire. Nej, en SAM. Åh fan. 130 grader. Sam launch igen. Ute var en antingen SA 15, 19 eller 8. Tror han skjuter mot mig. Ja, det är 15 eller 19. Dodge 63 startar på oss. Ser du någonting här inne på själva flygbasområdet? Svar nej. Ja. Tror du det är som är kvar närskytt Damaskus som beskjuter oss? Ja. Mars är blå, så ni kan gå ner här och fylla på om ni vill. Ja, då återvänder jag.
Klaus landar och fyller på. Vi behöver ta ut den där SO-15. 64 gram utan och försöker sluta när jag är 15 km ut. Ja, det är bra. Försöker hitta hilltops och dalar. Ja. Den har ju en ny funktion, SO-15, så den kan ju skjuta ner missiler, så vi kanske skulle vara två som skjuter på den samtidigt. Jag tror jag måste reparera den. Även takfläkten blev lite förtjänad. Jag sände fel kanal gjorde jag. En Apache tappade stjärten när han landade. Lyfter.
tips är flyg så sakta ni kan, för att de är radar och väljer problem att skjuta dem typ som stil. De missar jag bara på. Flyg en 10 knop så träffar man typ aldrig. Waypoint 3 direkt där man skulle säga för mig. Nummer 3, jag skulle inte ihåg att det brukar bli tvärtom där. Det är ett plus på RS-rundran. Ja, precis. Det hade varit snyggt med en bombmatta över alla de där. Klart, det hade varit något en gång att den blivit tvåa på något sätt och bara ska hitta ihåg. Kan ju alla lasta bomber utom Apache. Jag tänker ha någon fixed wing. Vad är klockan? Hur länge har vi kört? Ja, det är 10. Det stämmer att känna. Under attack, under attack. Bryt detta. Python från Dodge. Granateld. Python on dock. Hi. Python är färdigflugna så de kan inte hjälpa oss. Jag ser att jag får inte upp mattorna, så jag har 8 km till målet, men tittar på FTI-kartan så är det bara 6. Jag går upp och ser om jag kan få ut. Lycka till. Vi hänger på dig.
hantera oss närmare. Jag tog honom. Snyggt. Vem kommer in ifrån väst? Ett bandet träffar och störtar. Tvåan går ner. Extra belyst.
Ja, gott fall här ikväll. Vem är Colt? Jo, vi tog oss över havet och skaffade oss en referenspunkt på andra sidan. För det är ju navfel på Viken över hav. Så att jag återställde vi navsystemet och sen gick vi in och fällde BK-90 och slog väl ut alla bombplan som fanns där. Trean han gick i havet under tiden han höll på med referenstagandet där, så att helikoptrarna överlevde på Beirut. Sen åkte vi hem och trassakerade hangarfartyget med lite low passes över den. Det var väl ingen som så. Och sen landade vi och så satt vi i baren och väntade på er. Som generellt, det gick bra. Ja. Jag antar det. Python, gott för er. Ja, vi startade, kom upp och insåg att det fanns ingen steerpoint inlagd på Damaskus, så vi fick lösa det genom att knappa in en och gå mot Damaskus. Vi är där så slog vi ut det vi fick upp och gick över ett par vänder och fick ingen pålysning, så att vi rapporterade Grumbles in the Grit. Och sen blev vi jagade av en MiG-29 som vi tog ner. Gick mot Ramat för att ladda om och då vart ju Ramat utslaget av ett skuddanfall. Så vi styrde om till Haifa och det visade sig att den banan är inte lång nog för en F-16. Om man inte är jättebra som tycker det. Så vi placerade en F-16 i en betongmur, den andra hamnade in i stan och trean kom på en räddningsmission för att få lös ettan som satt fast in i stan. Det gick så där. Well, long story short. Vi står kvar och brinner ute i skogen. Bara som en kommentar då, alltså att Colt, vi landade från varsitt håll på banan och hade plats över. Och sen konstaterade vi då att det fanns ju taxibanor, 4 stycken vi kunde landa på och sen 2 plattor som hade dugt också. Så jag förstår inte problemet riktigt. Jag tror aldrig jag sagt om du bara hade en Viggen så många gånger som gjorde ikväll. Förstår det. Men vi bedömer att vi utförde vårt uppdrag i alla fall. Yep. Springfield. Ja, du är jag, Micke. Ja, kör du. Nej, vi startade väl. Det var lite omgrupperingar. Det var liksom inte han som egentligen var etta. Han ville inte vara etta. Plötsligt så att vi fick gruppera om. Och då tog han Carlos led. Och vi drog väl upp och sen så havererade hans dator, eller DCS då, så att det var bara jag och Micke och vad var det mer det var? Och jag kom Trost tror jag var det som var med. Ja. Och när vi fick klarsignal att gå in då så fick vi se att det var en tung buska som håller på att skjuta missiler precis bredvid de här bunkrarna där då. Så att den tog Micke hand om. Och sen gick vi bara in och röjde då det bästa som vi kunde då. För det var ganska många bunkrar. Jag hade lagt infanteri vid dem som var aktiva. Det syndes så vi vet inte hur T-podden är på F-15. Nej, alla såg likadana ut. Och sen så beslutade vi då att var vi tomma. Så tänkte jag då drar vi tillbaks till Akkaratorium. Men vi kom en bit utanför så såg vi det brand mitt på banan där. Då tänkte vi, så vi omlokerade till Larnaca då och tänkte, men där fanns det ju liksom ingen support då, så att vi beställde en taxi då, så hängde vi bara en stund där. Ja. Det var det. Vi våra kära helikopter, har det gått för oss då? Vad säger vi? Ja, men det gick väl ganska bra. Det var oväntat motstånd. Vi lyfte ju och hade ganska många helikoptrar med för en gångs skull. Det var trevligt. Mötte redan vid Kalkala, den första flygbasen, så blev vi nedskjutna av SAT-en borta på Damaskus. Så att vi bad ju Python och påskyndade där och gjorde ett bra jobb. Sen blev det lugn och ro. Så vi rensade den, fortsatte till nästa mellanbas innan Damaskus från 2 olika fronter och slog ut den. Och sen så, nu i sluttampen så gick vi mot Damaskus och då konstaterade att vi hade en SA-19 och lite annat
smått och gott där. Och det är ju väldigt platt där ute, så det är ju inte så många ställen att gömma sig på. Men vi lyckas ta oss fram och sluta SA-19 faktiskt. Så det var egentligen bara kvar och rensa Damaskus. Så jag vill väl påstå att hade vi fått flyga 30 minuter till, 20-30 minuter till, så hade vi tagit den också. Så överlag bra. Men vi är inte samövade, och det märks. Och sen är det olika helikoptrar, och det märks också. Men överlag så tyckte jag det gick fantastiskt bra ändå. Tillägg. Det var kul. Ja, det var skitkul. Det var förvånansvärt bra för att det var så olika moduler och funkade på radio hyfsat ändå också. Även om några hade SRS-problem. Ja. Jag får tacka för att du ville flyga ikväll. Ja, men tack själv. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Tack så mycket. Ja, det var bra. Tack för det.